faktiskt när de normalt sett så kör man ju en bit in i loppet innan man rycker ner det. Det är ju oftast när de liksom börjar, kanske man känner att de börjar bli lite loja, lite krafterna börjar, man känner att de börjar släppa efter lite liksom, och så här. Men just för honom så brukar han dra det rätt så tidigt för att hålla honom liksom. Vi får se, tack. Lavaverre, Bob har satt bilen, nummer 4, Pastore Bob. Vinden nummer 1, Policy of Truth, 4, Pastore Bob, snabb startar och han är så skjuter nu en kanon! Ja, det var ingen snack om vem som skulle ta ledningen här och det är klart, det kommer han ju att köra nu, Johan Untersteiner med nummer 4, Pastore Bob. Han har blivit till ledning, 5 diskobonatten som heter Janne Spore, senast han fjärde nummer 3, Cocktail Fortuna, 15 nummer 2, Slide, Sturbo Easy, där bakom som skete 9, Dante Bocco. Absolut som två i andra spår med 3 Cocktail och Fortuna längst fram. Johan Untersteiner med 4 Pastore Bob som har hittat ledningen halvvarvet efter kilometertiden 1:10. Det var ingen skräckenjagande tider, utan att det här är nog väldigt, väldigt nöjd med den gode Johan Untersteiner. Har en av de värsta konkurrenterna på utsidan och en i rygg, så att här blir det taktik. Och tempot bedarrar och bedarrar. 4 Pastore Bob ger sig ut på sista bortre långsidan. Det är nästan 15 tempo genom den här sista kurvan. Och lägg upp till passeringen för 1000 meter dit. Dante Bocco stöter från grön för Ludvig Cortini. Flemming Jensen kvar i andra ytor med 2 Slide So Easy. Varvet efter 1:10:09. Ja, för de här hästarna är inte det någon uppseendeväckande. Och se vad Cocktail Fortuna från andra på utvändigt och nummer 3 kan göra här. Men det ser ut som att han har torn att köra med Johan Untersteiner i ledningen. Han har längden före 5 diskobonanten, 3 Cocktail Fortuna har kunnat sitta kvar i andra ytor. Går nu till angrepp med den bakom också nummer 2 Slide So Easy. En Policy of Truth för en fastlåst bakom hästar. 4 Pastore Bob, har han någonting att ge? Det ser inte så ut. 5 diskobonanten kan heller inte ta emot nummer 3 Cocktail Fortuna. Lägg nu 2 Slide So Easy. Det är 2 Slide So Easy som går bäst invändigt. 3 Cocktail Fortuna, 3 med 2 nummer sida med sida. För 2 Easy Man. Jaha du, det fick bli en liten halvskräll, eller helt skräll kanske. Fick ett fint lopp. Ja, fick ett fint lopp och ska inte skämmas för det här. En blek Pastore Bob kastade in handduken trots att han fick bestämma så mycket. Och sen kom ju Baron Gift fort utvändigt, men räckte inte heller till. Nej, det var en rejäl överraskning. Och det blev lite bättre resultat om vi körde spaken från Slide So Easy än vad det gjorde i Norge då med en sån utredning. Så offensivt kör vi Oslo Grand Prix och skolklart så blir det bra. Och den här visade att vi kanske ska välja en annan taktik. Det stod jag väntade väldigt länge här. Oj. Nu blev du jätteskräll på V75 oavsett här, tycker jag. Slide So Easy har valt att döma först i mål. Det såg ut så. Han vann den här gången. Han blev ju som sagt väldigt trött senast på Bjerken när Flemming Jensen gasade väldigt hårt i början. Men hästen verkade inte ha tagit någon skada den utblåsningen. Tvärtom, nu var han ju riktigt bra. Ja. Och han drog ner det norska huvudlaget, Johan. Han gjorde det. Strax före start så drog han ner och det bara small bakom bilen. De var chanslösa. Sen orkade ju inte Pastore Bob den sista biten. Men han hade det där.